Hej och välkomna till episod 2 av 1.7 Let's Play. Sorry. Så idag så ska vi gå och cava och jag har gjort lite grann. Jag har eldat upp lite mer pork, också gjort en farm som vi ska kolla på snart. Se här vad jag brukade ha typ sådär. Jag är ju en lite snabb farm här. Huggde ner lite träd, gjorde detta lite liksom, ja, plattare än vad det var förut. Så gjorde lite mer iron tools och sånt. Och som ni ser så är jag textpack. Så jag kommer använda detta textpacket. Jag tror åtminstone att jag kommer använda det. Det här är textpack, också Optifine har jag. Så att det enda som är riktigt, riktigt dåligt är att något fel på bokstäverna. Som ni ser här, bokstäverna är liksom jättelångt ifrån varandra. Vilket är väldigt konstigt. Aldrig haft det problemet förut. Väldigt, väldigt konstigt faktiskt. Försökte fixa det. Men ja, jag vet inte. Ja, det gick inte. Wow, wow. Det var läskigt. Så jag kanske tar bort det någon gång. Eller jag vill bygga en bas med det här textpacket. För att jag aldrig gjort det. Och jag älskar det här textpacket. Egentligen. Så så. Jag glömde vattnet här borta. Så att vi går och skaffa det. Och ja, eftersom att jag har Optifine nu, så kommer jag kunna höja brightness. Här. Brightness 50% har jag det på just nu. Så att ni också kan se. Det var högsta prioriteten varför jag skaffade Optifine. Också för att få lite smooth. Jag har också lockat min framerate till 60 frames per second. Så att jag kommer inte få någon lag spikes, tror jag inte. Brukar inte få det när jag gör det. Jag har lockat min framerate på 60 frames per second genom Optifine då. Och här, det står V-Sync, Performance, Max FPS, Balance, Power Saver, V-Sync. V-Sync är någonting i Optifine. Så att, jag ska se här. Jag får mig att hitta, när jag var upp och huggde träd här, då var det ju massa caves. Hittade jag inte en enda. Skit konstigt. Har inte massa torches eller. Kan göra lite fler. Sådär. Okej. Okay. Här har något konstigt. Och här. Här kanske. Oh. Wow, lång, stor snowbiome faktiskt. Skitstor snowbiome. Här har vi någonting. Undrar om jag kommer komma tillbaka sen. Jag har inte kollat mina koordinater med vad heter det? Med. Varför? Måsigt. Jag har inte kollat mina koordinater med F3. Skulle jag säga. Okej, okay, så det var ingen grotta här heller. Lite iron. Så att jag tror jag har. Eller så. Hur, jag vet, jag tror jag vet hur min bas kommer se ut. Rätt säker på att jag vet hur den kommer se ut. Så jag igen. Jag vet varför. Kommer nog bli rätt svårt att göra det. Jag tror att jag vill gräva, eller göra den i väldigt mycket vatten. Helst inte is, för att jag vill kunna ha vatten lite här och där liksom. Det kommer bli mycket problem om jag har här kan jag, om jag har den i en snowbiome. Kan få fan ha det dock. Hur högt har jag? Okej, det är bra. Oh, creeper. Sådär. En till creeper. Så. Någonting här. Okej, jag är väldigt, väldigt otur med caves just nu. Gick in där borta. Kom ut här. Okej, vad finns det här borta? Måste hitta en bra cave.
här. Nej. Och det är John Smith takes back. Här har någonting. Ouch. Zombie. Dö. Spawner. Creeper. Ingen spawner. Ingen spawner? Nej. Okej, jag ska ta det där kolet. Så. Okej, ska vi... Oh, det var ännu mer. Ah. Okej, detta borde... Oh, iron till mig. Så jag vill verkligen komma ner till... Till en djup grotta. Okej, jag ska bara ta den iron sen får det räcka. Okej. Så. Tror inte jag missar någonting. Nej, förutom kolet, men jag kommer inte dra det. Så. Kan det varit något denna vägen kanske? Kolla efter det. Nej. Nope. Okej. Okay. Wow, var kom du ifrån? Tror du... Undrar om han precis spanar. Okej, okay, iron. Okej, okay, jag kommer nog... Nej. Det är lika bra. Det ser sent ut som att det fortsätter där uppe. Jag har lite mer iron här. Kommer jag byta till en iron pickaxe. Så går det snabbare. Så att min bas kommer då vara... Kommer fortfarande behöva liksom gå väldigt, väldigt långt för att hitta ett bra ställe. Tror jag kommer behöva göra det. Lite synd. Wow, det är mycket iron. Redan 38 iron. Nice. Okej, vad finns det här borta? Zombie. Ingenting. Förutom iron. Yippie. Och så vill jag också gärna hitta en skeleton spawner. Som jag sagt jätteofta. Mer iron. Nice. Massa iron. Glömt hur mycket iron det var i, eller det var i 1.7. Så. Se här. Sådär. En mer iron. Det är iron överallt. Det är rätt svårt att se det också i detta textpacket. Jag kanske, bara kanske, ändra textpacket till något annat. Till exempel Vanilla HD. Det är ett textpack som är vad heter det? Ja, det är vanliga default textpack fast i typ 256 pixlar. Askultare. Det är liksom inte som liksom faithful, utan till exempel toolsen. De ser exakt likadant ut. Exakt lika liksom. Är det natt ute? Ja, det är. Exakt lika liksom de här pixlarna vanligt. Det är bara att om man verkligen kollar noga, då ser man att det är massor med pixlar egentligen. Som gör det mycket, mycket coolare. Se här, kommer säkert dö nu. Spinn. Vart kom du ifrån? Jag såg det inte. Överhuvudtaget. Wow, det är typ inga monster. Oh, här har vi en cave. Den har vi varit i. Okej. Okej, ska vi sova? Det kommer bli svårt att hitta en bra cave kanske. Wow. Han ville verkligen döda mig. Kanske borde sätta på lite armor. Jag har tänkt på det faktiskt. Oh. Kolla nu. Så går jag fram. Och bam, där kommer han. Ja. Kanske finns något här borta.
kollade aldrig vad det, om det fanns sånt här. Kanske. Så creepers i bakgrunden. Nope. Just det här hålet här. Jättekonstiga hålet. Okej, då. Wow. Wow. Det där ser coolt ut. Och det fortsätter där borta. Ska det coolt om det där liksom stretchar upp till plattformen. Kanske det faktiskt gör. Hmm. Känns för att gå bort hit nu. Bli blockad av alla träd. Bort med dig, träd. Jag vill bara se. En grotta. Borde kunna, jag kan ju egentligen mina mig till en grotta, men det är bara så tråkigt. Hmm, hittar ingenting. Och det där ser ut som konstiga flytande öar där borta. Oj, glitchad mark. Glitchad mark. Väldigt glitchad mark. Och jag droppar frames, varför gör det? Hmm, weird. Nu, nu är det tre. What the? What? Kolla, det är en torch där. Nu så. Hmm, det var konstigt. Sheep. Okej, jag har en massa monster så jag måste vara en grotta. Oh, en spawner! Spana inte mer. Nej! Apple, nej, massa redstone. Mm. Cocoa bean. Okej, vi ska ta detta. Ska de plocka upp mossstonen som jag brukar göra. Och kol. Ja, kan jag göra det medan jag filmar. Varför inte? Väldigt, väldigt liten dungeon. Oh, skulle jag vilja ha en redstone. Oj, nej, så fel. Skeleton spanar. Shit. Ingenting här. Oh, det fortsätter ner. Nej, jag glömmer inte av spanaren. Okej, ska ta lite iron. Så. Ska vi se vad det fanns här borta. Detta ser ut som att gå djupare ner. Wow! Där droppar någonting. Nej. Detta är en konstig cave system. Okej, jag ska ta iron. Iron är alltid det viktigaste. Alltid. Okej, mer iron. Hmm. Mer iron. Överallt är iron. Bakom varenda hörn. Oh, spindel. Wow, ninja spindel. Shit. Var det en annan spindel? Jag tror det var en annan spindel. Eller så var det inte någon spindel. Stöna iron. Hoppas att vi inte dör. Som jag känner på att vi kommer göra. Som jag känner på mig att vi kommer göra. Och vi börjar få slut på mat. Eller ja, om det här var att vi börjar få slut på mat, så har vi alltid haft börjat få slut på mat. Men nu börjar vi verkligen få slut på mat. Okej, ingenting över på den här sidan. Ska se. Vad är min bord? Nej, jag tog med mig någon wood. Och nu droppar min framerate igen. Så. Så gör man för att få högre framerate. Ja, exakt så gör man.
Ingenting. Skit, nu måste jag ta mig upp igen. Äntligen jag hittar en bra cave. Ska höja brightness. Undrar om ni kan se när jag är på full brightness vanligt. Okej, ska ta upp iron. Finns något mer här? Nope. Okej, ska vi försöka ta oss ut härifrån. Var det här uppifrån? Kom. Rättvis? Nej. Skit. Jo. Jo. Väl. Eller vänta, var det här från? Härifrån var det nog. Ja. Okej. Här. Okej, sådär. Wow, det där var faktiskt väldigt nära ytan. Okej, så jag huggde ner något här med min, med mitt svärd. Och vi ska gå ner i caven igen. Ska som vi kan hitta någon bra cave. Jag får fan inga torches. Jag har inget kol heller. What? Okej, här är lite kol. Antar att jag lämnade exakt allting då. Jag ska bara ta lite grann av det här. Blir det natt nu? Rätt säker på att det blev det. Sådär. Sådär. Lite för mer. Lite mer. Lite fler. Massa små saker. Okej. Så var detta. Så som en liten ravin. Okej, vi ska inte. Vi vill verkligen ner i en grotta nu. Jag behöver verkligen få slut på mat. Det är en av de svåraste sakerna i 1.7. Mat. Man måste verkligen, verkligen ha mycket mat. Liksom. Man reggar ju inte en health. Jag pratar så svengelska. Så mycket svengelsigt. Okej, ska se här nu. Nope, ingenting överhuvudtaget. Bara lite kol, iron. Ja, antar att det inte är ingenting då, men. Okej, tvungen att hitta en ny grotta. Ippi. Nej. Okej, för det där är jag. Fuck. Nej. Fan. Jag suger på att fighta skeletons. Wow. Du ska inte skita nu mig. Tror det var någonting precis jämte med där som spana. Oh fuck. Detta går inte bra. Alldeles för riskfull. Inte skeleton. Jag måste bara dö den. Jag suger på att fighta skeletons verkligen. Bone meal. Det är min första bone meal det här. Av många skeletons. Faktiskt. Okej, ska vi gå och sova snabbt. Okej, så det är väldigt, väldigt svårt att hitta. Hitta grottor tydligen. Jag har ingen mat nu. Det är inte bra. Så han creepen här. Han är här. Shit. Jag måste ha mer. Där borta är en skeleton. Finns det mer skeleton? Nope, bara en skeleton. Och han dog. Skit. Okej, så jag ska använda F3 för att hitta caves här. Så att jag vet vad jag ska gräva ner och sånt. Så att det blir mycket, mycket enklare. Så jag borde kunna gräva rakt ner här. Och... där, nej, där, nej, där, nej, ja. Okej, så jag har massa mat nu. Oh, fick jag kli? Nej, det var snow. Snö, menar jag. Gick jag förbi dem? Nej, här var det. Wow, åh, så råkar jag äta en. Nej. Wow.
där är inte... Där är farligt. Hur ska jag ta mig ner dit? Jag hoppar ner. Fan. Okej, då springer jag hit borta. Nej, inte dit. Nej. Fan. Hej. Oh, gör en rekord. Det är jättebra. Ja. Gör det. Oh, yes! I got a record. Är det en... Ja, det är en gula, va? Japp. Ja. Jag har en rekord. Nice. Okej, zombie. Nej, ner med torch. Ingenting här. Nope. Okej, iron. Så där. Vi har en rekord, men vi har ingen diamond. Så vi kan inte spela den. Även fast jag inte kommer spela den, för det är jävligt dålig låt. Speciellt den här gula. Eller ja, den gröna är ju bra. Men den gula suger. Okej, mer iron. Så jag tror att jag kommer ta och bygga en liten mobfarm i luften då. Så jag slipper gräva. Men jag kommer ändå behöva gräva för att få blocks. Så att jag kommer antagligen branchmina för att få blocks. Som jag då kommer göra offscreen. Men jag tror att jag kommer... Inte så här bygga allting när jag filmar, men jag kommer inte liksom göra allting offscreen. Och... oj, där råkar jag äta igen. Det är det sämsta med den här maten. Att man råkar ofta äta. Eller jag råkar ofta äta. Nej, inte den vägen. Nej. Okej. Ser du? Yes. Zombie. Oh, shit. Nej. Ah. Oh, hör zombie. Oh, detta fortsätter. Ska se om det finns någon iron här som jag missar. Kanske lite kol. Jag ska bara ta de här fyra. Det är mer, tänker jag. Jag tänker ta de här två. De här tre. Okej, det räcker. Okej, jag ska ta den och den. Det räcker. jag får slut på mat igen. Det är verkligen jättedåligt. Så lätt få slut på mat. Det är därför jag nog kommer behöva bygga en liten mobfarm. Ja. Kommer jag göra en av Ethos gamla designer, tror jag. Kanske inte ändå, för jag vet inte riktigt. Kanske. Jag är inte helt säker. Den är väldigt, väldigt enkel att bygga. Kan man antagligen inte göra en jättestor såhär, som att det är bara en tillfällig ställe. Tror jag. Jag är inte säker på att det är det. Oj. Oh, det var inte bra. Borde blocka av detta vattnet. Wow! Gör en till rekord. Nej, skit då. Oj, han träffar. Åh, det råkar jag igen äta bröd. Jag ska sätta ut en torch. Okej, jag måste ha lite mer torches. Det är sådär. Stor, rund grej. Wow! Okej, jag måste verkligen gå upp snart. Får verkligen inte riskera sånt mer. Ingenting här. Nope. Okej, zombie. Tror faktiskt att jag... Ah, skitigt. Ja, där var han. Okej. Wow, där försvann min... Kul. Det var inte bra. Antagligen tid att gå upp härifrån. Jag vill ändå fortsätta. Jag vill ändå gå upp.
får slåss med spade. Jaha. Okej, okay, jag är tvungen att gå upp. Ska bara ta detta iron. Se om någonting händer. Så. Så. Ska se om vi kan hitta upp. Tror denna vägen. Glömt massa iron. Okej, denna vägen är det. Ta upp denna iron. Sådär. Och en mer iron. Wow, det är väldigt mycket iron. Jag tror faktiskt det är mycket, mycket mer iron här i 1.7 än i 1.8 eller 1.2 eller vad det nu är. Faktiskt. Okej, okay, ska vi se. Kommer jag ner ifrån... Ja, jag kommer ifrån. Okej. Okay. Okej, okay, så vi är klara med denna cave nu. Det är natt ute, det är alltid. Varenda gång jag är på väg upp så är det natt. Faktiskt. Inga monster, bra. Så det var väldigt mycket mat som jag tog slut på väldigt snabbt. Det är galet mycket mat man tar slut på. Okej, okay, vi måste ha ett nytt svärd. Jädra kycklingar! Döda precis en kyckling. Fy! Okej, jag måste verkligen fensa in detta bättre. Ah! Förbannad. Jag skulle precis gå in och bongnilla. De märkte inte att det faktiskt var en kyckling där inne och har trappat sönder allting. Ah! Var min ho? Där. Jädra äckel skit. Alla seeds har despawnat. Skit. Har åtminstone väldigt många seeds nu. Åh! Gå ifrån! Hur kom han in? Hur? Hur? Kom, han kom inte uppifrån. Oh my god. Åh, oh, shit. Mycket wheat, 25. Ja. Jag tror att jag ska ända den här episoden för idag. Tack för att ni kollade. Så ses vi i nästa video.